Hej och välkomna till nästa Balkanio Film Festival. I år har vi faktiskt nionde upplaga av Balkanio Festival och visar nio filmer som kommer från Balkan, berättar berättelsen om Balkan, tar fram stories som man inte har möjlighet att se så ofta och höra i Sverige. På så sätt vi skapar en festival som kommer att visa filmer som relaterar till Balkan eller från Balkan eller om Balkan. Nu är det nionde år i rad och hittills har vi visat ungefär 100 filmer från Balkan. Har bjudit in upp till 100 gäster, filmskapare, professionella filmskapare som har träffats också lika många människor från film i Sverige. Och i år kommer vi att finnas precis som varje år på Sida mellan 14 och 16 februari. Och filmerna vi kommer att se är de som kommer jag presentera idag. Men vi börjar med något som är det roligaste. Det är vår trailer, Balkanio Film Festival trailer. Ja, så brukar jag börja faktiskt vår festival med trailer som har skapats av Produktion Omanovic och deras vän Niklas som har skapat den animation. Och egentligen under alla dessa år har vi haft underbara medarbetare och organisationer som har stött vår festival. Bland annat Stockholms stad, Svenska Filminstitutet, Svenska institutet. Sen har vi haft underbart samarbete med ABF Stockholm. Och alla möjliga kulturhus, både i Kungsängen, i Vallentuna och städer runt om Sverige. Det kan bli Norrköping, Västerås, Uppsala, Malmö, Göteborg, Umeå. Och sen reste vi vidare till Oslo, Bergen, Trondheim i Norge och sen reste vi även till Finland. Men vi börjar med årets upplaga och visar första filmen. Första filmen heter Stitches eller Shavovi, skapat av regissören Miroslav Terzic. Där spelar en intressant skådespelerska från Serbien som nu för tiden lever i eller bor ihop med sin make i Amerika, Snežana Bogdanović. En historia som är ganska tuff handlar om en kvinna som har förlorat sitt barn vid förlossning med förklaring att barnen har dött. Men efter 18 år eller under 18 år hon har sökt sitt barn för hon misstänker att det faktiskt handlar om någonting som är väldigt annorlunda och väldigt allvarligt. Det vill säga att hennes barn är stulen ifrån henne. Och hon söker eller letar efter sanning. Låt oss se. Mi smo pre 18 godina dobili sina. Došla sam da vidim da li ste ikada preuzeli lice sa ovim matičnim brojem. Molim vas, samo da me saslušate. Ovo je spustio ovdje, ovdje ima pristup samo službena lica. Ako se nam nije prijatelj? Rekao ti da se ne petlaš s njima. Imaš sad da ih se otarasiš po mnom. Dođite u petak posle jedan, sad radim sa strankama. Vi ste prošli put završili na psihijatri. Opet paciš, ljudi. Rekao je da će da zove policiju. Razumite. Nemojte da se ono kod drugi mada. Šta hoćeš ti mene? Šta tražiš? Istinu. Istinu.
Alltså det är en kort introduktion till filmen Stitches som behandlar en ganska tuff historia. Nästa film vi kommer att se, det är Gud finns och dennes namn är Petrunia. En film som har skapat i norra Makedonien med regissören Tiona Mitevska och hennes syster Labina Mitevska, som var egentligen vår gäst för några år sedan med deras näst sista film. Det är en historia som pratar om faktiskt kristendomen fast från kvinnlig perspektiv. För det är en kvinna som har fångat kors i vatten, för att det finns en gammal tradition där folk, eller åtminstone ofta pojkar, alltså män, letar efter korset i vatten. Men den här gången har faktiskt en kvinna hittat den. Och vad kommer att hända i den lilla staden i Makedonien när en kvinna hittar ett kors? Vi kommer att se i filmen om Petrunia. Ще ги правилата. Попе, кои правила? Дали знаете дека никогаш не учествувала жена? Жена не смете. И оно не е победа. Тали че му апсена? Не. Оно жена е самио јао. Църквана, си го сакат крст от насът. Нямам ли право да бидам среќна за волна? Стварно ли е толкова голема работа, што се него е фанала крст? Борби! Борби! А шо ке праве, ако Господ беше женско? Det var filmen Petrunia, eller Gud finns och dennes namn är Petrunia. Nästa film vi kommer att presentera, det är Dnevnik Dani Budisavljevic, eller The Diary of Dani Budisavljevic. En ganska, igen, tuff historia som behandlar andra världskriget och koncentrationsläger i forna oberoende kroatiska staten. Som har varit under andra världskriget och där faktiskt dödades en hel del folk. Men där har funnits en kvinna som heter Dijana Budisavljević som har hjälpt barn och hon har tror jag skyddat ungefär 15 000 barn ifrån koncentrationsläger. Den historien är en unik historia om den kvinnan. Första gången skapades den av regissören som heter Dana Budisavljević och är faktiskt släkt till Dijana Budisavljević. Låt oss kolla hennes trailer av filmen. Čula sam o logorima u Njemačkoj neke grozne stvari. Logori postoje već i ovdje. Mi smo pravoslavci, Julije. Za Ustaše to je isto kao da smo Židovi ili Cigani. Vi ste pravoslavka? Austrijanka. Katolkinja. Bez organizirane pomoći, tamo niko neće preživjeti sve. Pogotovo ne mala djeca. Čiji su? Sve Srbi. Opasno je. Obećam da ćeš prestati s akcijom. Bojim se da niko neće moći izdati dozvolu koja bi vam garantirala sigurnost. Oče nadbiskupe, ljude se trpa u vagone i odvozi, kao stoku. Dik!
Ja, hela filmen får ni se på lördag, den 15 februari klockan 6. Film som kommer att visas efter den filmen heter Zaspavanka za Vojnika eller Soldier's Lullaby, skapat av regissören Antonievich. Det är en historia om första världskriget och hur egentligen vad där, vad som har hänt och hur, alltså historiskt sett en intressant skildring av just armén under andra världskriget som har dragits tillbaka, retreterat via Grekland till ön Korfu. Den historien är alltså på lördag klockan 8 på Sita och låt oss se trailer. Hoće da nam unište sve što imamo. Da nam porobe otačbinu. E, branit ćemo se do posljednjeg čoveka. Je li to jasno? Jasno! Kako se zoveš? Stevan Jakovljević, profesor biologije. Ovo je još jedna, ali ovaj put da bude više mjesta. Stani. Stevan, sine, otačbina je važnija od naših porodica. Razum. Ja, nu är vi i alltså sista dagen, för att det här upplaga är mellan 14 och 16 februari med bara 6 filmer, men vi har berättat att vi har 9 filmer sammanlagt. Näst sista film som vi kommer att visa under den perioden, det är historien om bröst eller om farlig sjukdom som kan dyka upp i en kvinnans liv. Filmen är skapad av kvinnlig regissör. Som heter Maria Perovic. Hon kommer från Montenegro. På så sätt hela filmen är från Montenegro. Och det är en modern historia bland moderna väninnor, kvinnor som lever i vardag någonstans i Montenegro eller på Balkan. Och i det vanliga, ordinarie livet dyker upp en allvarlig sjukdom. Hur väninnor, hur omgivningen och alla ställer sig till det här problemet. Det kommer du att se i nästa trailer. Filmen är alltså på söndag klockan 4. Ovo je najosjetljiviji. Otkriva trudnoću, tako reći odmah. Idem da se popiškim. Ili smo gore četeta. Ili smo intelekt, ili smo defekt. Muka mi je od tebe, ti si govorna! Ostaće nam riječi. Svaka žena ima pravo da radi se s ovim što hoće. I ovaj straži dlan, šapni mu da zna. Tajna je u sreći. Ja,
Man ser inte så ofta filmer som behandlar just det tema på så sätt. Kom och se på filmen. Sista film som kommer att visas på söndag, det är 6 efter prisutdelning, som kommer att värdesättas av jury som består av skådespelaren Jimmy Lindström, producenterna Albert Avramovic och Mario Adamson, båda jobbar som producenter, och Jan Göransson, presschef från Svenska Filminstitutet. Det är vår manlig den här gången jurymedlemmar, men vi kommer att visa 4 filmer som har kvinnor regissörer och en film där kvinnan är manusförfattare, en av huvudmanusförfattarna. Ja, efter award kommer det att visas film som har väckt ganska stora intresse, jag ska säga, i världen, för att tema av den filmen är 90-talet, Kosovo, inte så ofta som kommer filmer från Kosovo, men den filmen är skapad från ett rysk perspektiv. På så sätt, kom och se filmen. Vi tittar nu, trailer. Это произошло в 1999 году. Столицы Косово прежде не прогремели как минимум 3 взрыва. Чуть позже 2 взрыва произошли в столице Югославии и Украины. Мы объединили с партнерами по НАТО 2 авианалета против сербских вооруженных сил. Что произошло в трагедии? Законы, ты говоришь? В нашей ситуации уже ничего не изменить. Всегда нужно начать сначала. Ja, denna film kommer att visas på söndag 6, och sen kommer det avslutas hela festivalen med en avslutningsparty på O-baren. Men det är inte slut på vår festival. Vi kommer att fortsätta med festivalen på Balkan måndagar på Zita. Varje måndag, alltså en måndag i månaden, kommer att bli Balkan måndag. Och just den här terminen, eller under våren, kommer att finnas 3 filmer som kommer att visas som en del av Balkan Film Festival, fast inte under festivalvecka utan som Balkan måndag. Och det blir den 9 mars, den 23 mars och 11 maj. Första film vi kommer att visa under den Balkan måndag, det är Kralj Petter, eller King Peter the First. Också en historia från första världskriget som kan man relatera till den Zaspavanka Lullaby for the Soldiers. Ja, det är igen berättelse från första världskriget, främst från en kungsperspektiv, den som har faktiskt dragits tillbaka från sitt land tillsammans med sitt folk, och sen i slutet av
kriget 1918 retirerar tillbaka. Men just den berättelse hur man lämnar sitt land och sen kommer tillbaka, det är det hur vi kommer att se i den filmen. Så vi kollar på trailer. Predlažem zapozovemo i njegovo veličanstvo, kralja Petra. Njegova mudrost nam je u ovom trenutku neophodna. Nemoj da brineš, sve će se ovo brzo svršiti. Sine moj, rat razmešta po svojoj volji. Gospodine, ja hoću da osvijetim svoje najmilije ili da poginem. Moj savjet je da ne žuriš. Neće vremena da se gine na pleti. Naša stvar je pravedna. Bog će nam pomoći. Ako krenemo preko Albanije, svimo im jadnim narodom. Osjeći zimi, pola nas neće preživjeti. Da si zaista spreman da povedeš srpski narod u koritu na smrt? Så, hela filmen kommer ni att se den 9 mars på Sita klockan 6. Nästa film som vi kommer att presentera, det är film som berättar om en skådespelars liv. Och den heter Delirium Tremens. Vad hände när en skådespelare gillar mycket sitt arbete och sen vad hände när hälsan eller på något sätt man tappar kontakt med verkligheten på grund av så många roller. Och då blir det en diagnos som heter Delirium Tremens. Vi tittar på den. Den är skapad av väldigt känd regissör från Balkan, Goran Marković. Och vi kommer att se i den huvudrollen den underbara skådespelaren Tihomir Stanić, som kanske kommer att vara vår gäst. Vi kollar på trailern. Šta se tereš ti? Kome? Vi, ti. Htela sam da vam javim da morate sutra da otkažete kabare. Dragi bolesti, ne može da igra. Šta misliš da si ne za mene? Da li znate zašto Dagi toliko pije? Kako mi ne znam, on ima oko 40 predstava mesečno. Gleda je ovaj primer svog krvološtva. Uvek u nekaj, druga je u Tata, čekamo te cijelo večer. Laki, a imao sam predstavu sine. Po ofesori. O kranci barijen filden krize. Ja, nemaš kom da govori nešto. Arno si pretero, Daki. Ovo prevazilazi sve granice. No što da tri dana. Da li mi unosite dovoljno tečnosti u organizam? Pa se odnosi. Viski, penkovac, pivo, vino. Ali to je lakomisleno. Kaži da ga. Dagi. Pa znam tekst čoveča, nego samo jutros. Pa znaš djavo? Eto, kaži. Delirium tremens, alkoholno ludilo. E pa ne može. Ne možete svi odjednom biti bolesnici. Nisam verovala da vam još sposobani. Bez seks. Pitam šta je, nikom ne zna. Te šlog, te... U redu, slobodni ste. Ne. U stvari, ostani. Gospodine. Probudite se, ajde. Gospodine. Ona je gluma, zbog te. En rolig historia om skådespelarens liv. Och spelad som sagt av de underbara skådespelarteamet. Och film som
på något sätt avslutar vår årets selektion. Han heter Picture with Yuki. Det är en intressant blandning mellan en japansk tjej som kommer i den lilla staden eller by i Bulgarien och vad som kommer att ske. Vi kommer att se i filmen som heter A Picture with Yuki, eller bilden eller foto med Yuki. Vi kollar trailer. Георги, какъв точно е проблема на съпругата? What are they talking about? Поне не е негърка. This is your third in vitro procedure already. We must be very careful. We understand. We'll do whatever you say. Най-важно сега е жена ви да е изключително спокойна. Where are we going? I want to show you a place. Who are those guys? I like it here very much. But it's working out. We're good people and good things are gonna happen to us. Show me your face! Wait here. Maybe someone to get it. Wash it. Мишки! Представя ми две много интересни неща. Ти може да го изглежда на полиция? Поред Буда, живота е следним. С река. Поредица от различни моменти, свързани на мъртуси, създавайки впечатлението за общ поток. Precis, som skärmen säger, coming soon. Balkenje Film Festival nästa upplaga kommer att visas mellan 14 och 16 februari på Zita Biografen, vår standard biograf. Biljetterna går redan nu att köpa, pressbiljetter går att beställa. All information finns på vår hemsida www.banneff.balkanjufilmfestival.com. Eller all information kan man hitta på Facebook och Twitter och alla möjliga sociala medier. Och det finns också en möjlighet och det är att köpa hela festivalpasset. Då blir en film kanske upp till 30-40 kronor. För att 10 filmer kommer ni att se för 400 kronor. Alla dessa informationer kommer ni att hitta antingen på biljettkassan på Zita eller på vår hemsida balkanjofilmfestival.com eller hitta oss alltså i hela stan, för att folk som kommer från Balkan finns i hela stan och musiken ni lyssnar och berättelser ni ibland hör kan också vara från Balkan. På så sätt kom och se från första hand konstnärligt skapande som görs ofta på Balkan och det är underbara filmen med riktigt, riktigt drama. Då ses vi. Den 14 februari öppnas festivalen och den kommer att vara första två dagar eller tre dagar på Zita till den 16 februari och sen blir några enstaka måndagar 9, 23 mars respektive 11 maj. Ses på biografen. Hej då!